Nej men goddag! Jag lovade ju alldeles nyss faktiskt att det finns saker och ting som kan göra Visual Studio Code till en ännu bättre kodeditor. Jag tänkte vi skulle ta och göra det där. En bra kodeditor som en vis man, jag tror det var jag, sa att en bra kodeditor kan ganska lite saker när man installerar den och sen så kan man då använda extensions för att göra den mer personlig och anpassa den på precis det sättet som jag vill ha min kodmiljö. Jag tänkte vi skulle ta och eh, kika på hur vi installerar några utav de viktigaste eh, extensions till Visual Studio Code. och eh, det här är väldigt bra när du håller på med webbutveckling eller vad det nu är för webbutveckling eller vad det nu är för utveckling du håller på med. Okidoki! I Visitor Code så finns det en knapp där som heter Extensions. Jag ser nu att antalet installerade extensions kan jag göra den lite bredare. Jag har noll stycken installerade extensions. Det skulle jag vilja ändra på. Den absolut första extension som jag vill använda mig av är en extension som hjälper mig med indentering. Indentering av kod är superviktigt för mig och alla andra som läser koden så det får bli det första pluginet jag installerar. Boken tar upp något annat exempel som inte funkar och finns på Visual Studio Code. Men i Visual Studio Code finns det någonting som heter Prettier. Om jag söker på extension Prettier. Längst upp ser jag den extension som jag vill ha. Den heter Prettier Code Formatter och är gjord av prettier gänget Den vill jag använda mig av så jag trycker install på den där. Nu är Prettier installerat. Det går väldigt fort att installera Prettier och Nu har vi då installerat Prettier Men den är inte aktiv. För att göra den aktiv går jag upp under File, Preferences, Settings. Väl här söker jag på just formatering av saker. Om jag skriver form. Till exempel om jag söker på form så kommer det upp här ett alternativ Default Formatter. I den här listan finns olika kodformaterare och den jag vill välja är Prettier. Så jag markerar Prettier i den där listan. Nästa sak som jag vill se till att klicka i är Editor Format on Save. Den klickar jag i. Därför att varje gång jag trycker på spara knappen på mitt dokument och det gör jag ofta så kommer den att formatera min kod med hjälp av Prettier. Jättebra! Nu kan vi stänga den. Vi tar oss till våran kodmiljö och nu ser vi till att stöka till koden här lite grann. Jag tar bort massa formatering och formatera någonting en helt snett. Så. Där till exempel. Nu är det helt snett formaterat. Men när jag trycker på Ctrl S för att spara eller för syns skull. File och save. Så ser man mycket riktigt att saker och ting blev inter in indenterat och riktigt. Nu ser allting bra ut. Att installera Pretier får bli det absolut första exemplet som vi installerar. Den första pluginen som vi installerar. Okej. Okay. Jag skriver ju mycket HTML och CSS kod och vi ska ju validera allting vi skriver. Vore det inte trevligt om det fanns en validator inbyggd? Jajamensan, det gör det. Jag söker på W3C, World Wide Web Consortium och längst upp efter att ha sökt på det där så hittar jag ett plugin som heter W3C Validation. Det där är ett mycket bra plugin att installera så jag tycker install även på det där pluginet. Kan vara värt att nämna att för att kunna använda sig av det här pluginet. Jag kan läsa i listan här. Så för att kunna använda mig av det här pluginet så behöver jag Java. Den använder Java 8 för att kunna hantera hur den gör för att göra det här. Jag har Java installerat på min dator så jag kan se till att berätta för den här var någonstans finns min systemvariabel som har med PATH att göra. Hur man gör det här det lämnar jag varmt åt dig och nöjer mig med att berätta att man kan använda v 3 c Validation rakt i Visual Studio Code. Det som behövs är dels det pluginet som vi nyss gjorde och du behöver en installation av Java också. Och hur man löser den där biten det står skrivet i texten här. Nu kommer vi fram till en liten vattendelare här på jorden. Live Server I boken står det nämnt då och då att man startar igång Live Server och tänkte bara förklara lite grann vad är Live Server. Live Server betyder att på min lokala dator så startar jag igång en tillfällig webbserver. Den gör att jag kan använda webbserverns alla tekniker för att skapa webbsidor. I den här kursen kommer vi inte använda något överhuvudtaget som behöver en webbserver. Faktum är att det mest ställer till problem och av den anledningen kommer jag inte att installera någon live server. Det är en vattendelare och jag har valt sida så jag kommer inte att installera någon live server kan berätta att det finns ingenstans i kursen som du kommer att behöva en lokalt installerad webbserver. Det tar bara datorkraft och gör att dina inlämningar blir mer felbenägna än vad de normalt sett faktiskt behöver vara. Så jag skippar Live Server. Däremot så kanske jag inte riktigt gillar färgen i Vichy Studio. Om jag vill så kan jag söka efter ett annat plugin. Det finns ett plugin som heter Atom One Dark. Som ger mig ett färgtema som jag tycker är trevligt. Om jag vill ha det där färgtemat så jag kan se en bild på hur färgtemat ser ut. Det är lite ljusare och eh, lite schysstare bokstäver. Jag trycker in på den där. Får upp en lista. Vill jag använda Dark Modern som är det vanliga färgtemat eller vill jag använda Atom One Dark? Jag säger Atom One Dark och jag har nu ett lite litet annat färgutseende på Visual Studio. Så där jag kan installera några fler plugins om jag vill men jag vill inte. Jag nöjer mig här. Om jag hade varit programmerare i till exempel Python så hade jag installerat massa Python-plugins men eftersom vi i den här kursen håller på med HTML och CSS så behöver jag inga andra plugins. Prettier är det viktigaste pluginet. v 3 c Validation är ganska bra att ha. Live-server väljer jag att hoppa över och sedan så kan man installera såklart andra plugins för saker och ting också. Kika gärna runt i preferences settings och se vad det är för saker du kan ändra där. Nu är det två mellanslag som standard som indentering. Om jag kanske vill ha tre eller fyra mellanslag så kan jag ändra det den där. Kika gärna runt i settingsmenyn och se vad du kan hitta för att göra din upplevelse av din editor så mysig som möjligt. För Det är det vi ska göra. Vi ska mysa med editorn. <laughs> Okej, okay, okay. ha det gott. Hej på svejs.